Så det här kan vara den mest efterfrågade provkörningen vi har gjort hittills. Driftsäkerheten på de här bilarna är skitbra. Det är lite fel på elektroniken. Nej, elektroniken, förlåt mig. Och sen bara boink! Ja, det är sant. Den är livsfarlig, jag vill inte åka en jävla bil. Och det är enda bilen med antenn kvar på marknaden. Sitter han och skäms här, det är en Porsche bredvid oss. Men du klarar inte av om den har mindre än 700 hästar. Tycker inte du att det är bra längre? Jag har ett ärende i depån. Du är Jimbao Itao, det här, du är ett i bilen. Det är liksom du kommer fram mera, det är egentligen så. Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Förnuft och känsla. Med en övervägande övervikt på förnuftet avsnitt. Absolut inte. Vi körde nyss go-kart, kommer du det? Ja. Och det var skitkul. Ja, det såg ganska fånigt också i go-karten kan jag säga. Ja. Men du tror inte jag kommer se lite fån ut i den här? Jag måste... Men alltså det är det som är grejen. Du är så rädd för att se fånig ut och du kan inte njuta av det. Fast i go-kart kan du njuta av att det är jättekul. Och vad är det här för det? Det där är någon retro. Det är enda bilen med antenn kvar på marknaden. Så här är det. Den här bilen, Mazda MX-5. Ja. Först vill jag att vi reder ut någonting. För jag nämligen skrev en krönika för ett tag sedan. Vilket någonstans bevisar mitt bilkunnande. Att jag ställde, så att säga, jag skrev någonting Mazda MX-5 eller en Miata eller någonting sånt där. Och så var det någon från redaktionen som påminner mig. Du, det är samma bil det där, de två. Ja. Och det är det eller? Det är samma bil. Det är två namn. Mazda Miata och Mazda MX-5. Japp. Varför har man samma bil, två olika namn? Det är en bra fråga, men vet du vad Miata står för? Vet du vad namnet kommer ifrån? Liten fis. Det är ett tyskt ord som ska betyda belöning. Jaha. Ja, så det här är någon sorts belöning som man har gjort. Men alltså, du kan alltså gå in till Mazda och köpa antingen en MX-5 eller en Miata? Nej, man brukar säga Miata i USA. Jaha, okay. Men MX-5 brukar man säga resten. Men Miata tycker jag är tuffare. Ja, så du väljer det helt enkelt? Ja, men jag tror man har en Mazda Miata, man har inte en Mazda MX-5. Men här står det MX-5? Ja, det är i Europa och så. Ja, men jag tycker Miata är bättre. Ja, visst, kör på det då. Jag har ju lite grann använt den här bilen som exempel när jag så att säga vill förlöjliga små bilar. Och små människor. Och små människor, ja. Exakt. och människor som... Det här är den... Så det här kan vara den mest efterfrågade provkörningen vi har gjort hittills. Det är massor som har sagt att vi måste köra Miata. Ja, vi måste köra Miata. Ja, det här är världens mest sålda Roadster, tvåsitsig öppna bil. Ja. Genom tiderna. Ja, men det förstår jag. Över 1 miljon, du förstår det? Men vad kan den kosta? 70-80 000 spänn? Det är inte så mycket plåt, jag menar det går inte åt så mycket material. Nej, det är faktiskt det som är grejen med den här bilen. Att det känns som man skulle kunna lyfta den om man tog i lite. Ja, kom igen då. Nej, jag måste spara ryggen. Det är alltså världens mest sålda Roadster och den kom 89 den första generationen. Det här är generation 4 och den här har blivit lättare i generation 4 än 3. Och hur många bilar blir lättare när de blir liksom nästa generation? Inte fan vet jag. Få, nästan inga. Vet du vad? Jag tycker vi pratar mindre och kör mer. Men det ska bli spännande att se om du kan liksom öppna dina sinnen. Öppna plånboken brukar du inte ha problem med, men sinnena vet du inte. Det här ska bli väldigt intressant. Bra färg du valde också. Ja, det här är orange. 30-års så verkligen ingen missar att man kommer åkande i den. Det här är en 30-års jubileumsbilen. Den är byggd, som jag har förstått, i 3000 exemplar. Bara för att, och skillnaden från en helt normal bil är att den här antennen är... Det finns lite extra utrustning. Varför har man ens antenn på en bil? Sitter det polisradio i den? Nej, det gör det inte. Man lär inte kunna bryta mot några hastighetsbegränsningar direkt. Jo, det kan man. Men det är det som också är kul med det här. Man behöver inte bryta dem för att ha kul. Och det är en stor skillnad mot en annan bil som vi ska köra också. Som heter någonting med S och turbo. Ja. Sluta babbla nu. Åh! Handbroms, riktig handbroms, man kan rycka den. Rycka kryckan? Yeah. Ska vi testa att rycka kryckan? Det tycker jag verkligen. Ja, det tycker jag vi ska göra. Det tycker jag. Och sen så har den en härlig växellåda. Det var egentligen det är en av de grejerna som man älskar med den här bilen. Vadå? Växellådan. Alltså, är det så? Känn på den, alltså, korta slagen, exakta, man får känsla. Alltså det tycker du? Ja, Mazda pratar om Jimbao Itao. Va? Hyundai? Vad sa du? Jimbao Itao. Vad är det? Det är någonting att du blir ett med bilen. Jaha.
Så att man har byggt bilen för att du ska bli ett med den. Jaha du. Ungefär som en häst och ryttare. Nu ska vi testa handbromsen. Ja, gör det. Fegar du nu då? Sådär. Sådär. Ja. Ja, men du ser. Det är bra. Det kan du inte göra i många bilar. Handbromsen funkar. Ja, det är bra. Aventador går inte att göra där med. Nej. Nej, det gör det inte. Och det är det som är grejen. Med den här bilen kan du göra precis det du vill göra. Du är inte rädd för bilen. Bilen är inte heller rädd för dig. Jag är inte heller rädd om den. Nej, exakt! Exakt! Vad är det för det? Du pratar om saker som man är rädd om som man inte använder. Eller hur? Nu ska vi se om man står på lite mer här. Då. Ja. Antigersladden, gehaben. Ja, men eller hur? Alltså, det handlar ju om att man ska kunna våga använda grejerna. Ja. Och den här bilen är extremt stryktålig. Alltså, vi kollar på vad ägarna i vår databas, vad de tycker om sin Miata. Ja. Och dels så tycker typ, alltså, alla tycker att den är snygg. Ja, det kanske inte du tror. Nej. Men de tycker att betyget på design är 94 på den här bilen. Av ägarna. Det var den bästa drifting du har gjort faktiskt. Med typ den svagaste bilen. Sådär, eller hur? Du håller igen, du tycker att du är lite cool. Men den bilen är för fånig för att du ska kunna njuta av det riktigt, Ja, precis, eller hur? precis. Bara, nej, jag tycker det är kul, men jag måste hålla jag måste hålla min tuffa image uppe här och man känner mig så här, jag kan inte ha kul med den här. Va? Wow! Och nu härmar du mig också. Gräsklipperi. Ja, alltså du har aldrig släppt loss så här mycket någon bil hittills. Herregud. Är det för att jag någonstans... Du är Jimbao Itao, det här, du är i bilen. Det är liksom du kommer fram mera, det är egentligen så. Du kommer fram mer i den här bilen än i din Aventador och liksom vad ball. Eller hur? Där sitter du bara liksom poserar någonstans. Så här kör du och njuter. Alltså driftsäkerheten på de här bilarna är skitbra. Alltså, mekaniken är kanon. Det är väldigt få fel på motorn. Det är lite fel på elektroniken. Nej, elektroniken. Det är lite fel på elektroniken. Förlåt mig. Växellådan. Det finns några som har fel på. Sådär ja. Elektroniken. Jag blir lite övermodig kanske. Ja. Kort sagt. Det här är slitstarka bra bilar som håller för att busas med. Ja, det hoppas vi. De håller för att göra det de ska göra. Märker att jag blir, när jag försöker så att säga, köra fort så blir jag väldigt tyst. Ja. Och det är för att jag så att säga är väldigt fokuserad på att ens så att säga överleva. Det tror jag ett dugg på. Vi måste se på motorn. Måste vi det? Klart du ska, för det är en bil. Gillar inte du motorer, eller? Nej, alltså... Jag vet inte riktigt varför man ska glo på den. Det här är alltså en 1,8 liters motor. Jaha. 184 hästar. Den ligger långt in här. För att den, alltså, fördelningen på den här bilen är ungefär 50-50. Mhm. Vad betyder det? Vad det betyder? Ja, men det vet jag väl. Ja, men vad betyder det för själva bilens egenskaper? Ja, det är säkert att det är superbra balans. Det är balans, jag visste inte att längre på den där. Ja, det är bra balans. Den är jättelätt den här bilen. Vad väger den då? Typ 11,47 eller något sånt där. Mm. Och den är faktiskt bara, tror jag, 40 kilo tyngre än originalet som kom. Det 89. säger Det säger jag. Och det är skitbra med tanke på att den har alla de här säkerhetssystemen som inte fanns då. Den här är ju krocksäker, det var inte första generationen. Så de jobbar ju med minimalism hela tiden. Mm. Och det har du svårt med. Det här att man bantar och bantar. Minimalism kanske inte är min grej. Nej, jag tror inte det. Men alltså, om man nu tar till sig det här. Det minimala, alltså man njuter av att jobba på någonting, fila på någonting, göra någonting så jäkla bra som det kan bli. Länge, under När över 30 kom den år. första modellen? 89 visades den första. Ja. Väger du lika mycket som du gjorde 1989? Någonting lite mer har jag nog lagt på mig. Det har jag gjort. Men 40 kilo kanske. Ungefär som den här. Jag är inte lika minimalistisk som... Nej. Jag bara känner att det är... Jag får... De jobbar på att man ska ha upplevelser. Men förklara det här då. Den här, där man, du vet, den är orange. Du har färgseende. Ja. Ska inte det här vara... Det är så jävla mycket snack om att ingen liksom ska... Vad spelar det för roll om någon ser den i bilen? Vad spelar det för roll om någon annan tycker något? Vad ska du med en orange bil till? Det är inte så att de inte designar bilen
De är klart de har gjort den så att den ska se så snygg ut som möjligt. Den ska vara... Alltså, Jo men orange, köper man en orange En extra MX5 så är det så här, titta på mig, här kommer jag min MX5 eller Miata eller vad fan den heter. Ja. Titta vad cool jag är. Och så växlar man ner, ingen märker det. Men man ser, det här är en snygg bil. Jag gillar den här färgen, jag tycker den är tuff. Alltså, man köper bilen för sig själv. Ja, Ja, exakt. exakt. Ja, nu funkar det. Men Ja. när jag sitter i en skrikig bil, då är det minsann för att andra ska tycka det är fint. Nej, Ja, men du klarar inte Du- av om den har mindre än 700 hästar, Ja. tycker inte du att det är bra längre? jag har ett ärende i depån. Du kan väl köra lite under tiden så kör. Surpuppa. jag ska kolla mejl. Jag måste kolla mejlen. Alltså, det som är kul med den här är att det tappar greppet igen med bakvagnen i vanliga hastigheter. Och nu får jag ju stoppa det ganska abrupt här, för det är väl för fan inte bra. Det är kul, Ja, men det är kul, men eller hur? du kan inte... Oj, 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 oj. Herregud! Ja, det var pubertalt. Ja, men det är väl det som är grejen med den här. Att den är liksom... Akta fotografen. Skillnaden från en sån bil som jag gillar är att Ja. den här snurrar man i icke dödlig hastighet. Precis. Och den här, Ja, men i den här kurvan kan du nog få till en dödlighet. Tror du det? Ja. Alltså, man får ju till sladdar i varje kurva. Ja. Det finns ju ingen bil som vi har kört som har sladdat så mycket. Nej, men det är väl ett tecken på att den är dålig. Det är ett tecken på att den är gjord precis vad den ska göra. Ja, jag kör ju Herregud, va? Nej. Den här bilen är absolut den skojigaste bilen vi har kört på banan. Om man gillar att sladda, om man gillar att... Säg inte vi. Jo, det är du som jag har kört den. Ja, men du kan inte påstå att jag tycker att det här är det skojigaste. Du har kan säga, aldrig sladdat så mycket med du någon kan bil. säga att du tycker att det är det skojigaste. Ja, men du har aldrig sladdat så mycket. Minns du att vi körde en Mustang för några veckor sedan? Ja, det kommer jag ihåg. Ja. Den snurrade ganska mycket den också. Ja, det gjorde den. På ett lite manligare sätt. Ja, den hade en tyngd som gjorde att den var lite långsammare i reaktionen. Så den här kräver lite mer förare. Ja, den här är mer så här, man får de här tillbakarycken. Ja. Och som är liksom, och pekar bilen åt fel håll då så går det ju åt helvete. Ja, så den här kräver lite mer av chauffören egentligen. Precis, och det är precis det du har sagt hela morgonen. Det kräver ju ingenting av chauffören. Alltså, jag ska Jo, köra bilen. Jag säger ju att alla kan hålla på och sladda med den här. Ja, men är det verkligen det vi vill se? På bana, absolut. Alltså det tycker jag. Ja, det tycker jag. Du vill se att de... Fan, jag stryper av svett. Jag blir så nervös hela tiden. Det här, normalt när man sitter och driftar, Ja. och jag gör alltid så här när jag ska visualisera drifting. Då är Jag det så här, tycker det är manligt då, att liksom, drifta. då vill bilen rätta ut sig själv så att du får en rak kurs på den. Om du sitter och leker lite med ratten så liksom planar den ut sig själv. Den här gör inte det. Nej. Den här ligger liksom, okej, nu svängde jag en kvart ditåt när jag var klar med driftingen. Okej, nu svängde jag en kvart ditåt. Vi överreagerar på den här bilen. Vi svänger lite för mycket. Ja, men fattar du vad jag menar? Ja, jag fattar precis. För att normalt så rätar bilen ut sig själv lite grann. Man får hjälp av bilen. Men den här liksom, du kan... Och sen bara boink! Ja, det är sant. Den är livsfarlig, jag vill inte åka i den jävla bilen. Klara, färdiga, gå! Nu jävlar. Manuell låda, känns det bra? Ja, det känns bra som Och fan. så i med ettan här. Ja, Oj, vi oj, oj. petar i ettan. Inte för tidigt, inte för tidigt. Bra. Där var bra. Och så håller vi den här och så... Bra! Nu var vi försiktiga där. Inte för mycket sladd där. Och för mycket. Och det var, Ja, det var bra sladd. Ja. Och så Oj, ettan nu här nu sladdar då. oss runt hela skiten här. Ja, men den biter på bra. Ja. Inte för hög hastighet. Inte för mycket. Aj. Du gillar ju sladda för mycket. Du sa ettan här också. Hey! Ljud. Årets sladd. Sådär ja, vad bra det går. 46.06. Även fast jag höll på sådär. Jag dör. Men du, jag har kört 3 varv inom 300 delar. Undrar om när klockan är Är det något dopad. fel på den där klockan? Så fegade du lite när jag sa att du hade kul i en go-kart, men du hade ju ännu skojigare i en Mazda Miata. Den heter tydligen bara MX5 nu, men vi kallar Miata i alla fall. Bestämmer vi det? Vi gör vad fan vi vill. Ja. Okej. Du hade väldigt skojigt. Det finns
Ja, men bevis på det. det var klart jag hade lite skojsigt. Lite Ska vi veva upp rutorna eller? Hör man vad vi säger, Anna? Jag vevade upp min ruta. Vevade. Tänk, det kommer inte barnen förstå vad man menar. Vilken jävla växel kör jag på? Jag vevar upp rutan. Åka runt i det. Du ska åka runt i någonting som gör dig glad. Som du kan använda. Ja, men den här gör inte mig glad när vi åker runt. Nu sitter jag här på motorvägen och hoppas att ingen jag känner kör förbi oss. 2 killar i en superliten cab. Nej. Men då handlar det inte om, då handlar det mer om det visuella. Nej, det handlar om hur bilen får en att känna sig. Och det är det där du måste förstå skillnaden på. Det handlar inte om vad andra tycker, utan det handlar om vad bilen själv får hur du får att tappar din känna. manlighet när du sitter i den här bilen. Ja, lite. Den är så bräcklig. Så du måste bosas med yttre intryck. Ja, det är klart, jag är med på det också. Alltså man blir ju färgad av bilen. Kör man Mustangen så känner man sig lite tuffare. Det är olika bilar framkallar olika känslor. Ja. Och den här ger mig komplex. Nu sitter han och skäms här, det är en Porsche bredvid oss. Han mår dåligt eller någonting annat. Amerikanska Car and Driver, som älskar V8-or. De har utnämnt den här till årets bästa bil 17 år. Skitsnack! Nej, det är inte skitsnack. Frågor till Peder. Är det här en storfräsarbil? Frågar Grandeberg. Nej! Vi går vidare till nästa fråga. Nästa fråga. En bil man köper för att man själv gillar den och inte för att imponera på andra. Alltså inte en bil för Peder, säger Erik Hetze. Det är det där jag försöker förklara hela tiden. Det handlar inte om att andra ska gilla den. Det handlar om vad bilen ger dig för känsla när du sitter i den. Ja, men det är 2 jävligt skilda saker. Jag håller med. Alltså, vissa bilar man sätter sig i så... Som ger ingenting. Så blir man så här jättenöjd. Ja. Bara titta på klädseln. Jag kommer ihåg när jag hade min Lamborghini Superleggera. Du vet, jag kunde sätta mig i den bara. Du vet, Alcantaran, sömmarna. Gula och svarta. Alltså fy fan vad häftigt det är. Där man får den känslan av att man åker i något speciellt. Är MX-5 för attitydlös för Mr. Radhus? Frågar Mr. Chardon. Attitydlös? Ja. Så är det. Ja, absolut. Dags att sätta betyg till världens bästa sportbil. Runda världens, inte bästa, men världens mest sålda. Världens mest sålda. Det är en väldig skillnad på världens bästa och världens mest sålda. Kan vara. Nej, det är det. Okej, det är inte världens bästa sportbil. Jag är helt med på det. Ja, bra. Tack. Jag är helt med på det. Tack. Men det ska ändå sätta betyg på dem. Ja. Och utifrån förnuftsbetyget så kan det inte bli något annat än 10. 10! 10! Ja, men ska du ha en skojig bil som du kan ha, liksom, brumma med, köra med, skoja med och ha kul. Den har inte ens ett handsfack att stoppa. Den har ett mittfack. Handskarna i. Du ska inte ha handskar heller. Du hatar ju handskar. Ett pyttelitet mittfack. Ja. Den har en mugghållare som man inte når om man inte är balettdansös. 2 stycken. Ja, men det här handlar om att körglädjen jämförs med pengarna och användbarheten och att man är inte rädd för den här bilen. Du körde ju som en hooligan, du kom fram, hela du kom fram. Ja. Så att det finns ju inte en bättre bil om man ska bara latcha och liksom vara prestigelös och inte bry sig om hur man ser ut i bilen utan bara ha kul. Av mig får den 1 poäng. 1 poäng? Ja, 1 poäng så att säga för att vi hade roligt på banan, för det var ju roligt, vi hade roligt. Men den var inte särskilt, jag tycker inte den var särskilt bra. Den ville släppa hela tiden och den snurrade och det var inte så att det var så här, jävlar vad tryggt det här känns. Nej, det var det inte. Det var inte så. Nej, då har jag åkt mycket motorstarka bilar som har ställt mycket, mycket tryggare. Så den här man har fått inarbetat i så att den ska vara så jävla bra och bla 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 och man kan utnyttja alla hästar och så. Det stämmer inte riktigt. Vi kunde inte det. Nej, vi kunde inte det i alla fall. Så att totalen för mig blir 2. 2! Du ska känns som 2. Hade inte du gett 10 kanske jag hade gett 3. Ja. Men det blir 2. Den får alldeles för hög snittpoäng i alla fall. Det kommer gå om massa bilar som är jättebra. Ja, så att egentligen vill jag ge den minuspoäng för att du gav den för högt poäng. Och då skulle jag kunna ge den 15 då? 10 poäng. Jag måste omvärdera min strategi när det gäller att betygsätta de här bilarna. Det gäller att liksom ligga före där ett steg. Skitsamma. Ja. Det var länge sedan vi åt någonting. Ska vi gå och äta? Ja. Okej, vi ska åka. Vi sticker och käkar. Ha det bra.